والموتى ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. All love, praise och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda individen som vilseledde från den är den som är vilseledd. Medan den som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till rätta och hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Utan tvekan så har Allah subhanahu wa ta'ala skapat oss och han vill vårt bästa. Allah subhanahu wa ta'ala, han har skapat oss och vill vårt bästa. Därför skickade han en profet efter en annan profet i mänskligheterna för att han vill att vi ska komma åt det paradiset som han hade förberett för de troende. Allah subhanahu wa ta'ala skapade paradiset och skickade Jibril. Och Jibril fick titta över paradiset. Och sen omringade Allah subhanahu wa ta'ala paradiset med svårigheter. Man skickade Jibril för att han skulle titta på paradiset igen. Första gången sa han, jag tror inte någon kommer att talas om den utan att de kommer tillträda. Och sen omringade Allah subhanahu wa ta'ala det med svårigheter, så Jibril, jag tror inte någon kommer att tillträda den. Och sen skapade Allah subhanahu wa ta'ala elden, helvetet och ayadu billah. Och sen sa Jibril, jag tror inte någon kommer att talas om den och tillträda den. Sen omringade Allah subhanahu wa ta'ala helvetet och ayadu billah med frestelse. Så sa Jibril, jag tror alla kommer att tillträda den. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har skapat oss och han vet vad vi är, vad vi består av och vad är som är bäst för oss. Det är Allah subhanahu wa ta'ala säger Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Vet inte den som har skapat och han är den latif. Det är den som är snäll mot sitt skapelse så att säga. Allah subhanahu wa ta'ala. Så han har skapat oss och han vet vad vi består av. Det är därför han fick ett profet efter profet. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala han är tålmodig. Bland hans namn är As-Sabur. Den som har tålamod. Det finns ingen, lägg märke till Allahs namn, för det mesta så är det med bestämd form. As-Sabur, det är bara Allah subhanahu wa ta'ala. En människa kan vara sabur, men As-Sabur det är Allah subhanahu wa ta'ala. Och det finns ingen som kan ha tålamod. Allah subhanahu wa ta'ala skapar och ger föda och ger försörjning och ger allt till människan, men ändå så människan förnekar Allah subhanahu wa ta'ala. Men han har tålamod med oss. Så när han har skapat oss, han vet vad vi består av. Det är därför han har skickat en profet efter en annan profet efter en tredje profet. Och vartenda profet har kommit med ett budskap och med en mirakel. Profeten Musa a.s. han hade skeppet till exempel. Han kunde bara slå vattnet så delade han sig i två delar. Så kunde israeliterna, Banu Israel, gå på en torr mark. Han slog med den stenen så började komma ut vattenkällan. Så att israeliterna hade vattenkällor som de kunde dricka ifrån. Och så vidare. Men när Musa a.s. gick bort. När han, Allah subhanahu wa ta'ala, bestämde att hans tid är över. Och varenda profet, lägg märke till det. Varenda profet innan han skulle dö. Allah subhanahu wa ta'ala skickar ängel till den profeten och frågar. Vill du vara för alltid, för evigt i denna dunja? Eller vill du kommer inte paradiset hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och alla profeter har valt Allah subhanahu wa ta'ala. Och Aisha radiyallahu anha wa arda'a när enligt al-Bukhari, vad är det hon sa? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jag hörde honom säga bali rafiqul a'la bali rafiqul a'la bali rafiqul a'la. Då sa hon, då förstod jag att han inte valde oss och han valde Allah subhanahu wa ta'ala, så jag vill vara hos den högsta kamratskapen hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så att Allah subhanahu wa ta'ala har skickat oss att säga när Musa alaihi salam skulle dö, så vad hände med hans skepp som han hade med sig, som han slog vattnet med, stenarna, alla de tecknen som han har fått, qummal och davada och dem, alltså alla de tecken som han har fått från Allah subhanahu wa ta'ala, de är borta. Så Allah subhanahu wa ta'ala skickade Ibrahim alaihi salam och han kallade sitt folk. Och bara Ibrahim själv, han var en nation.
inna Ibrahima kana umma. Han var en nation för sig själv. Varför? Det var bara han på jordklotet som dyrkade Allah subhanahu wa ta'ala. Ingen annan än han. Och sen när Allah subhanahu wa ta'ala räddade honom från elden, så var det tecken. Vad är det Allah subhanahu wa ta'ala sa till elden? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. O eld, se till att du är till nytta och icke skada över Ibrahim. Till kyla och inte till skada. Hade han bara sagt bardan, då hade han dött av kyla. Men Allah subhanahu wa ta'ala sa bardan wa salaman. Så Allah subhanahu wa ta'ala under den stunden ändrade egenskapen av elden som är brännbar mot människor, till och med enligt Ibn Kathir, när man läser förklaringen, så fåglarna som flög x antal meter ovanför elden, om de kom i närheten, de brändes, ramlade ner, sönderbrända fåglar. De samlade under en hel månad ved för att bränna Ibrahim alayhi salam. Men vem är de för att göra? När Allah subhanahu wa ta'ala har bestämt att Ibrahim inte ska skadas. Så vad är det som har hänt? Allah räddade honom. Allah ändrade egenskapen av elden. Istället för att den ska vara skadlig, så var den till nytta för Ibrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Änglarna kommer till Ibrahim alayhi salam. Behöver du hjälp? Han sa nej. Jag vänder mig till Allah subhanahu wa ta'ala. Han sa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Jag vänder mig till Allah subhanahu wa ta'ala och han är tillräcklig. Och han är bäst som jag kan förlita mig på. Subhanallah. Vad är elden? Den är borta. Så skickade Allah subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salam och staven, den är borta. Så skickade Allah subhanahu wa ta'ala Isa och han kunde bota dem som är sjuka. Väcka dem som är döda. Skapa en fågel av lera enligt Ali Imran. واخلق من الطين كهيئه الطير ثم انفخ فيه فيكون طيرا باذن الله. Jag skapar av lera något som ser ut som en fågel. Sen blåser jag liv i den, så blir den som en levande fågel med Allahs vilja. Han kunde bota dem som var sjuka. Var är den? Det är borta samtidigt som han hade gått bort, så att säga, Allah subhanahu wa ta'ala lyfte upp honom till sig själv. Så alla tecken som har kommit med profeterna, Josef a.s. kunde tyda drömmar. Var är han? Han är borta. Vad är tecknen? Det är borta. Så har vi det eviga miraklet som Allah subhanahu wa ta'ala skickade med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är Koranen som en vägledning. Den här Koranen som en vägledning, den kommer att vara fram till domedagen. Till den sista människan på det här jordklotet säger Allah, Allah. Det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eller sahih muslim, la taqumu as-sa'a hatta la yuqala fil ard Allah Allah. Då kommer domedagen att inträffa när ingen på jordklotet säger Allah Allah. Så Koranen, den kommer att finnas fram till domedagen, den kommer att inträffa. Vem har fått den här Koranen? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är eviga mirakel. Varför har jag tagit den här inledningen? För att säga den här Koranen, mina syskon, Allah subhanahu wa ta'ala är mitt vittne. Den här Koranen är vägledningen till oss. Den här Koranen är vägvisaren till oss. När jag tog min bil från Malmö ända upp hit till Karlstad, jag tog med mig en GPS. Jag satte på GPS, det är väldigt enkelt att köra från Malmö till Göteborg. Jag behöver inte ha någon som helst GPS. Och jag satte på GPS från Malmö ända till Karlstad. Varför? Den här GPSen, den är min vägvisare. Den visar mig vägen samtidigt som den varnar om jag går över 110 eller den tillåtna hastigheten. Subhanallah. Så den var till hjälp till mig. Jag kommer här mellan Göteborg och Karlstad, så är det massor med kameror. Så GPSen sa till mig, observera, tänk på hastigheten. Med andra ord, det är en kamera längre fram och jag kunde se den i GPS. Subhanallah. Och det är någonting som människan har hittat på som är till hjälp för människan. Allah subhanahu wa ta'ala, som vi sa i början, han har skapat oss och han vet vad vi är, hur vi fungerar. Så han har skickat med oss vägvisare. Som visar oss inte vägen till Karlstad, men vägen till paradiset. Wallahi, inte vägen till Karlstad eller till våra hemländer, ända till paradiset. Om vi följer den vägledningen. Om vi implementerar den vägledningen.
Mashallah, nu för tiden, vi kan se 10, 15, 20 hafiz av Koran. En som, folk som kan den utantill. Men vad har vi implementerat av dess innebörd? Vad har vi följt av den här Koranen? Inte mycket. Medan Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, han lärde sig 10 verser åt gången. Umar ibn al-Khattab, hur lång tid tog det innan han lärde sig surat al-Baqarah? Inshallah, nu kan vi gå till en 10-årig pojke, han kan recitera al-Baqarah och al-Imran och al-Nisa och al-Ma'ida. Allahu akbar. En 10-årig pojke. Men vad förstår han av det? Ingenting. Ingenting. Så det är inte... Det är inte, Allah subhanahu wa ta'ala har inte lagt en plikt att vi ska memorisera Koranen utan till. Men han har sagt att vi ska implementera, följa det som Koranen hade kommit med. Så Umar ibn al-Khattab, han lärde sig 10 verser ett gången, implementerade dess verser, dess innebörd, vad de syftar till, vad Allah vill av oss, satte dem i praktiken innan han gick vidare till nästa 10 verser. Så det är det som är tanken. Och vi som finns här i Sverige, vi är ytterst behov av den här vägledningen som är Koranen. Vi kan säga, achi, vi är, vadå Koranen? Khalas, det är en välsignad bok, det är Allahs ord. Visst, man, vi läser den när vi är muskén. Är vi utanför muskén, khalas. Vi har ingenting med Koranen att göra, subhanallah. Koranen är till hjälp till oss, speciellt i de här länderna. Vi säger, mashallah, Yusuf a.s. och han är så vacker som Yusuf. Och hon är så bra som Josef. Och han kunde titta drömmar. Och han är väldigt duktig. Vad vet vi om Josef a.s.? Vad vet vi om Josef a.s.? Josefs livshistoria är exakt så som oss egentligen. Josef a.s. han såldes som ett litet slav. Hans syskon blev avundsjuka. De hatade att deras pappa Jakob a.s. älskade honom. Han var inte från samma mamma som dem. 10 stycken. Eller 9 stycken syskon. Som var från en och samma mamma. Deras mamma dog. Så deras pappa Jakob gifte sig med en annan kvinna. Och skaffade Josef a.s. Och de såg att Jakob älskade Josef så mycket. Så de vill bli av med den. Kolla här. Kolla avundsjuka. Det var på väg till att döda en pojke. Josef a.s. På grund av vad avundsjuka. Och Allah subhanahu wa ta'ala varnar oss för detta. Men alhamdulillah, det var en som hade lite bättre idé än vad de hade. Okej, döda inte honom. Vi slänger honom i en brunn. Men Josef a.s. föddes bort från sin egen far. Hans syskon ljög för sitt deras pappa. Och han plockades av en karavan. Och såldes som ett slav. Och hamnade som ett slav in i slottet hos en minister. Allahu akbar. Vem är det vi talar om? Josef a.s. Josef är exakt som oss i de här länderna. Han var utlänning i Egypten. Vi tar det helt tydligt och klart. Han var utlänning i Egypten. Han är son av en profet. Ja Rasulallah, man akram an-nas? Kala Josef. Allahu akbar. Profeten Muhammad s.a.s. när han blev tillfrågad, vem är det som är mest karim av människorna, han sa Josef. والكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف son of Yaqub son of Ibrahim عليه السلام han såldes som ett slav och hamnade en minister som inte kunde få barn subhanallah, men han var till nytta till samhället han kom till. Han var där och gjorde sitt jobb som ett slav, så att säga. Han har inte blivit profet än. Allah subhanahu wa ta'ala gav honom den här kunskapen och han började praktisera dem i fängelse. Men Allah subhanahu wa ta'ala vill lära oss en historia av, oavsett var du befinner dig. Sverige är inte för svenskarna. Hoppas att inte de hör mig och inte låter mig köra ner till Malmö, hamna oss någon annanstans istället. Men Sverige är inte för svenskarna. Europa är inte för europeer. Det är Allah subhanahu wa ta'alas mark. Wa anna al-ardha lillah. Det är Allah subhanahu wa ta'ala. Det som vi måste göra på rätt sätt, vara till nytta till det samhället vi befinner oss i. Jag kommer tillfrågas om mina barn, mina grannar, mina kompisar, mina arbetskamrater, de jag träffar. Vad har jag förmedlat? Vad har jag gjort till dem?
Våra ungdomar nu för tiden, kom ner till Malmö och kolla. Subhanallah, det är skandal. Det är kaos. Wallahi, det är kaos. Vad är det för fiqh som de hade fått? Korrespondens. Vad är det för kunskap som de hade fått? Att det är tillåtet att sno från kuffar. La ilaha illallah. Vem har sagt det? Det är bara för att det gynnar dem. Yusuf alayhi salam, han hamnade hos en minister. En ung. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما الله أكبر الله سبحانه وتعالى سير ولما آتى أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ونحن كم أبتدى هذا بستة أندمس أولدر وهذا الله سبحانه وتعالى سير آتيناه حكما بستملسة وعلما كنسك Och sådant belönar vi dem som är muhsinin. Jag har inget ord på svenska för muhsinin. Den som är muhsin, det är den som dyrkar Allah, precis som man ser honom. Och det är profeten som har förklarat den här förklaringen. När Jibril a.s. kom till honom, eller sa i muslim, vad är det han sa? Mal ihsan, qala an ta'buda Allah ka'annaka tara. Vad är al ihsan? Det är att du dyrkar Allah precis så som om du ser honom. Vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ Och så belönar vi dem. Så det här är inte bara för Josef. Det här är för alla människor fram till domedagen som lever ett rättskaffens liv. Som lever bra. Utför det som Allah subhanahu wa ta'ala vill om honom. Eller av henne. Människorna är henne. Så att Allah subhanahu wa ta'ala säger detta till oss för att inte vi ska bara säga att det här är bara för Yusuf. Nej, det är för hela mänskligheterna. Likadant profeten Muhammad s.a.w. När Sa'd kom till profeten Muhammad s.a.w. och han sa till honom: Å Allah, sändebud, be Allah för min skull att jag skulle vara den vars dua är acceptabel. Så vad är det Sa'd egentligen vill av profeten Muhammad s.a.w.? Han vill att profeten Muhammad s.a.w. ska göra dua till honom. Dua att hans, alltså profeten ska göra dua till Allah s.a.w. för Sa'd, att Sa'd dua ska vara acceptabel. Men profeten Muhammad s.a.w. vill inte bara göra dua. Han kunde ha lyft Allah. Låt Sa'ds dua vara acceptabel. Så är det färdigt. Men han vill lära Sa'd och lära dig och lära mig hur man kan få bönen besvarad. Qala ya Sa'd, أطب مطعمك تستجب دعوتك أو سعد ستيرة آتف من الحلال شلة سكومة دين دعاءتك ستيرة سودة تبغى في سعد فهيلا منسك هيدا دي دي سمي تنكر من أسيسكو سو الله سبحانه وتعالى سير يوسف ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين سكومة برتل سير وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك den kvinna som han är boende hos henne försökte förföra honom sexuellt och hon reglade dörrarna وغلقت الأبواب en lås efter en annan lås och vad är det hon sa? هيت لك jag har förberett mig för dig jag har gjort mig själv redo för dig jag har förskönat mig för dig. Vad är det han sa? En ung kille som är sina bästa ålder. Som är i samma ålder som honom. Våra ungdomar letar efter brudar runt om i stan. Kommer aldrig till moskén. Vet inte hur man utför bönen. Kolla här lärdomen. Han var utlänning. Mina syskon, han var utlänning. Förklar enkel ren svenska, det är inte fel att säga det. Han var utlänning i Egypten. Och vi är utlänningar i Sverige. Nu ska vi jämföra oss själva med Yusuf a.s. Med Yusuf a.s. Vad är det han har gjort? Han har sagt nej. Aldrig sa han till kvinnan. Aldrig skulle jag göra något sånt överhuvudtaget. Så det här gör jag aldrig, sa han. Qala ma'ada Allah. Subhanallah, hon sprang efter honom. Drog honom i skjortan. Och han flyr från henne. För att inte göra ma'asya, fahisha. Syndet vill han inte göra. Han sa nej. Och vad är det nu? Han flyr ifrån henne. Och våra ungdomar springer efter tjejer. Det är motsatsen, subhanallah. Varför? För
för att våra ungdomar, de har inte fått den kunskapen. Är det fel på våra ungdomar? Nej. Det är oss som föräldrar, jag säger oss. Jag är en av er som är föräldrar. Det är oss som är föräldrar som det är fel på. Vi har tid att jobba, skaffa barn, skaffa pengar, skaffa bil, skaffa allt annat. Men vi har inte tid att ta hand om. Vi ser hur kuffar gör med sina barn. Och det är så. Vi ser vad de gör med sina barn. Lägger all tid och all energi för att lära ett barn någonting. Och en av oss säger, ach, jag har inte tid. Subhanallah. Så han flyr från henne. Och springer till dörrarna. Och hon drar honom i skjortan. Hon drog honom i skjortan. För att hon, kallas, hon har blivit kär i honom. Hon har bestämt sig, hon vill ha honom. Och egentligen, när man läser tafsir för de här verserna, så straffet för den som skulle förse sig eller utföra något sexuellt omgänge med en ministers fru, han skulle dödas. Men hon bestämde domen över honom. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Så vad är det du ska göra med dem som har försökt göra på det här sättet med din hustru utom att hon skulle hamna i fängelse? Med andra ord så är det hon som bestämde domen över honom. Och ministern, subhanallah, kallar vilken minister. Vilken man. Han visste om att det var hans fru som sprang efter honom. Men vad är det han sa till honom? Yusuf, a'rad an hadha. Yusuf, lägg lock på detta. Kallar, snacka inte om det. Det är högsta position, korruption i samhället. Folk som har kommit upp till en viss nivå. Det är skamfullt att snacka om dem. Snacka något dåligt. Lägg lock på detta. Snacka inte om det. Han blev sin hustru och han skulle hamna i fängelse. Subhanallah. Men tror du kvinnan gav sig? Wallahi, kvinnan gav sig aldrig. Hon hörde att kvinnor i samhället började snacka om henne. Kolla vad hon har gjort, hon har säkert blivit förälskad. Och han är med en som är slav hos henne, som jobbar hos henne. Ingen hade sett Yusuf, utom ministern och hans hustru. Ingen annan. Subhanallah. Hon samlade kvinnorna, satte dem i en rund cirkel och hämtade frukt och knivar. Och han sa till Yusuf, gå ut och visa dig. Vad är det de gjorde allihopa? Qatta'na aydiyahum. De skar sina händer. Varför? De sa ma'azallah. Hasha lillah, sa de. Hasha lillah, ärad vara Allah. Det här är ingen människa. Det här är en ängel. Allahu akbar. Och Yusuf alayhi salam, han fick halva skönheten. Nusf al-jamal. Uti al-shatra al-husn. Halva skönheten fick Yusuf alayhi salam. Så han valde att hamna. Han sa, qala rabbi illan tasrif anni ilahun asbu ilayhin. Åh Gud, om inte du låter deras ondska vara borta från mig, jag kommer att ge upp. Så sa han, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Allahu akbar. Allahu akbar. Vi behöver såna akhlaq som Yusufs akhlaq. Han sa, åh Allah, det är mer kärt, det är mer älskat för mig att jag hamnar i fängelse än att jag gör med dem det som de vill. Allahu akbar. Så han hamnade i fängelse. Nu är han sålde som slav, jobbade som slav, hon ville förföra honom sexuellt, han nekade, han hamnade i fängelse. Vad är det för fel han har gjort? Inget. Och han tolkade drömmarna och tydde drömmarna för dem som kom med honom i fängelse. Och så kungen senare, han hade en dröm. Och ingen kunde tyda den drömmen utom Yusuf a.s. Kungen skickade den här mannen som klarade sig, som var med honom i fängelse, och tydde drömmen för honom. Och så sa han till honom, ni ska odla 7 år i sträck. Ät det som ni är behovet av. Resten ska ni lämna oskalat under 7 års tid. Sen kommer efteråt komma 7 andra år som inte ni kan odla överhuvudtaget. Det kommer inte regna, ni kommer inte kunna ha några växter. Då har ni sparat undan det som ni är behovet av. Så när kungen hörde detta, han sa, nej, nej, hämta den här mannen för mig. Då sa han till mannen som kom till honom, gå tillbaka till din kung och fråga honom, vad är det för historia bakom kvinnorna som skar sina händer allihopa? Men lägg märke till det som har hänt nu mellan Yusuf alayhi salam från
det han slängde sin bror tills han skulle gå ut från fängelse. Han var till hjälp i ett samhälle. Han lydde och han utförde de saker som var begärt från honom. Och sen när han skulle komma ut från fängelset, då ville han lägga villkor. Han sa aldrig, de här människorna, de är dåliga. De här människorna slängde mig i fängelse. Jag har inte gjort någonting. De kan bara göra det och göra det. De kan bara gå och kamma sig. Jag hjälper aldrig dem. Låt dem gå under. Nej. Som en muslim så är man skyldig till att rädda samhället bäst man kan. Och det var det Yusuf a.s. gjorde. Det var det Yusuf a.s. gjorde. Så det är bland annat därför vi har fått Koranen, mina syskon. Koranen har vi fått för att implementera den. En man som var slav räddade hela Egypten. Hela Egypten räddade han. Och inte nog med detta. Akhlaq av Yusuf a.s. Och det är inte konstigt. Han hade moral av en profet. Och han var en profet. Och hans pappa var profet. Och hans farfar Ibrahim var profet. Och det är de här moralen, subhanallah. När hans syskon, jag vill inte ta det i detalj. När hans syskon kom till honom. Och de fick höra att han var Yusuf a.s. Men innan han hörde, vad är det de sa om Benjamin, hans lillebror? När måttet av guld försvann. Yusuf gömde det i sin brors varor. De sa, om han skulle, alltså Benjamin, hans lillebror från hans mamma, om han skulle tjuva eller snatta, om hans bror har snott innan, du menar Yusuf har snott Abrahams skjorta. Men vad gjorde Yusuf a.s.? För asarra ha Yusuf i nefse, walam yubdi hala. Yusuf a.s., han hörde vad de sa. Och han visste om att det är honom de menar. Och han visste om att de gör. Men han sa ingenting till dem. Absolut ingenting överhuvudtaget, mina syskon. Ingenting. Allah subhanahu wa ta'ala lär oss här en läxa. فَأَسَرَّهَا يُوسُفُ فِي نَفْسِهِ وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ. Yusuf höll det kvar inom sig själva. Och han visade ingenting till dem. Allahu Akbar. Han sa ingenting. Varför? För att han är troende. För att han känner till قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ الَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. De har lyckats, de troende som ber med koncentration, som låter bli att argumentera. Han vill inte argumentera. Han vill inte argumentera. Han är profet och han kände till att man kan få ett hem i paradiset som profeten Muhammad s.a.w. lovade. أنا زعيم بيت في ربط الجنة لمن ترك المراء وإن كان محق. Jag garanterar ett hem i utkanten av paradiset för den som låter bli att argumentera, även om man har rätt. Han vill inte argumentera med dem. Han vill inte argumentera med dem. Subhanallah. Kolla nu här. En pojke som Yusuf a.s. som såldes som ett slav, var till nytta och räddade människorna av hela Egypten. Okej? Vad blev han efteråt? Han blev andra människor efter kungen. Det var kungen som var högst upp i Egypten. Som var det han. Sen var det han. Allahu Akbar. Det är det som Allah subhanahu wa ta'ala säger. Wal-aqibatu lil-muttaqin. Slutet är för dem som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Inte till dem som är starka. Inte till dem som argumenterar för mycket. Eller käftar sig för mycket. Eller skriker. Eller bara driver bort tiden. Eller inte fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Lil-muttaqin. För dem som fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Det är dem som får det goda resultatet. Oavsett hur lång tid det tar. Vi sa i khutba. Profeten Muhammad s.a.w. gjorde da'wa. 13 år i Mekka. Och 10 år i Medina. 23 år. Och när han sallallahu alaihi wasallam dog. Det var några 100 000 av följeslagare. 104 000 säger någonting. När han gjorde Hajjatul Wada'. Det var 104 000 som var med honom. Och sen dog han sallallahu alaihi wasallam. Men nu, kolla vad som hände efteråt. Umar ibn al-Khattab, Abu Bakr al-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib öppnade, subhanallah, öppnade länderna
uppåt, neråt, bortåt till Spanien. De öppnade så mycket. Varför lyckades de med så mycket? För att de fruktade Allah subhanahu wa ta'ala. När bär de backa, när de börjar tänka på dunja. När de börjar tänka på dunja, mina syskor. Så vi finns här i Sverige med ett budskap. Wallahi, jag har inte kommit hit till Sverige för att bara jobba och sova och lägga mig och leva precis som alla andra människor som inte är troende eller praktiserande. För att då beskriver jag mig själv som kal-an'am, som ett boskap. Jag måste göra nytta till det samhället jag befinner mig i. Både till dem, kalla dem till islam, visa dem. Det är inte tanken att jag ska få dem att bli muslimer. Det är tanken att jag ska visa dem vad islam är för någonting. Jag säger inte till dem, jag vill inte att ni ska vara muslimer. Men däremot, jag kallar till islam genom mitt beteende. Om inte de blir muslimer så kommer de att försvara islam. Jag säger det en gång till, mina syskon. Om inte de blir muslimer så kommer de att försvara islam. De kommer säga, nej, men så här är det inte. Jag har umgås med muslimer. Det är inte på det här sättet. Tidningen ljuger. TVn talar inte sanningen. Polisen berättar inte det som är sant. Jag har varit med muslimerna. Jag har sett muslimerna. Jag har sett hur de agerar. Det här stämmer inte. Nej, du behöver inte få dem bli muslimer. Khalas. Profeten Muhammad s.a.w. kämpade med sin farbror. Nuh kämpade med sin son. Lot kämpade med hans hustru. Fir'aun kämpade med hans fru. Men hon blev inte som honom. Så det är från Allah subhanahu wa ta'ala. Vägledningen är från Allah. Vad är det vi? Vi ska bara förmedla. Det är därför vi har fått Koranen, mina syskon. För att följa, implementera Koranen. Och utföra det som är till nytta för oss. Och för samhället som vi befinner oss i. Brorsan, om du bor i det här samhället som Karlstad. Som Värmland. Som Sverige. Och du säger, jag bryr mig inte. Visst, vi är gamla, du och jag är gamla kanske. Men vi kommer dö bort och försvinna. Men sen är det våra barn som kommer att leva vidare. Det är våra barn som kommer att ta fanan av islam och gå vidare. Om inte vi lär våra barn det som de ska lära sig. Vem ska lära dem? Wallahi, Nisse i skolan kommer inte lära dem islam. Petra i skolan kommer inte lära dem islam. Det är vårt ansvar. Profeten Muhammad s.a.w. han säger kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Var en av er är ansvarig och var en av er kommer att tillfrågas om sitt ansvar. Så att vi finns här i Sverige med ett budskap. Budskapet är att kalla till islam. Och jag menar inte kalla till islam, tvinga människorna att bli muslimer. Nej, lägg det bakom huvudet på dig. Du gör det här för Allah subhanahu wa ta'ala. Och du gör inte det för att du ska få din granne att bli muslim. Du gör det för att du vill förmedla Allahs religion på det här utklippet. Ikhlasen ni. Du gör detta. Och khalas. Laysa alayka hudahum. Det är inte du som vägleder dem. Men det är Allah subhanahu wa ta'ala som vägleder den han vill. Innaka la tahdi man ahbab. Du vägleder inte den du älskar. Walakin Allah yahdi man yasha. Men Allah vägleder den han vill. Så vi gör det med avsikten till Allah subhanahu wa ta'ala. Sen lämnar vi. Khalas, det är till Allah subhanahu wa ta'ala. Jag gör vad jag ska. Jag gör vad jag ska. Resten är hos Allah subhanahu wa ta'ala. Blir de muslimer så är det bra. Blir de inte muslimer, jag har fått min belöning. Jag har gjort vad jag ska. Så går jag vidare och läser Koranen. Förstå Koranen subhanallah. Lära våra barn vad som är rätt och vad som är fel. Ha tålamod som profeten hade 13 år i Mekka. 13 år i Mekka. Vad är det han sa? U'budullaha wahdahu. Dyrka Allah. Bara Allah. Vänd inte er till några stenar. Inte till några avgudar. Ingenting. Han tog inte sönder de gudarna som var runt om Kaaba. Han gjorde inget annat. Han bara sa till människorna. U'budullaha wahdahu. Han gick till marknaden. Och sa till människorna. Berättelsen enligt Imam Ahmad. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Säg la ilaha illallah. Ni kommer vinna. Bara säg la ilaha illallah. 13 år, han hade tålamod. Han gick till Attaif. Och han skulle kalla dem till islam. Vad är de gjorde? De accepterade inte honom. Och de skickade barn på profeten s.a.s. Och de började stena honom. Stena honom med stenar.
Så när han sa till Aisha, det jobbigaste som jag har sett från ditt folk är när de har varit, när de har skickat barnen mot mig och börjat kasta sten mot mig när jag kallar dem här islam. Så jag vaknade inte från jag var i Qarnus Sa'alib. Qarnus Sa'alib är halva avståndet mellan At-Taif och Mecca. Men han vaknade inte från halva avståndet. Han gick sin väg och han såg inte sin väg. Det var det jobbigaste. Sen skickade han ett sändebud till Medina. Och det är där han började implementera och lära dem islam. Så att vi måste ha tålamod, mina syskon. Det som var halal och haram, det kom inte från Medina. I Mecca, det var bara dyrka Allah. Vänd er bara till Allah. Åkalla Allah. Fråga inte någon annan än Allah. Om ni gör rätt så ni kommer i paradiset. Gör ni fel så hamnar man i helvetet. Wal-iyadu billah. Alkohol, det var ingen fara. Fortsätt att drick. Han sa inte det, men han sa inte att det skulle vara förbjudet. Och Aisha radiyallahu anha wa arda'a, vad är det hon sa? Om det första av Koranen uppenbarades att drick inte alkohol, gör inte zina, så hade ingen följt islam. Vad sa hon efteråt? Hon sa, det gäller att sikta mot hjärtat. När man har fått in iman i hjärtat, sen länder de alkohol. De låter bli zina, de låter bli allt. Så mina syskon, vi befinner oss här i ett land som Sverige. Vi ska vara tacksamma till Allah subhanahu wa ta'ala att vi har kommit hit till ett land där vi kan ha det bra, där vi kan ha ett hem, där vi kan ha våra ägodelar, där vi kan leva i fred, där våra barn kan gå i skolan. Jag är statslös palestinier och har bott i Libanon i hela mitt liv. I Libanon så var det förbjudet för mig som palestinier att gå i en skola bland libaneser. Har vi sett vad vi var sist sedan detta? I Libanon var det förbjudet för mig att gå i samma skola som libaneser. I Libanon. I Libanon. Sen kom jag hit till Sverige. Jag fick komma in till universitetet och pluggade och fick bidrag. 2200 var det då för länge sedan. Bidrag för att plugga. Så vi ska vara tacksamma till Allah subhanahu wa ta'ala. Inte till någon annan. Och så till därefter till de människorna som har tagit emot oss. Till Allah för att vi gör da'wa till de människorna. Vi förmedlar dem rätt kunskap om islam. Vi har det bästa budskapet om vi följer det. Och Koranen är fylld med berättelser. Jag kan lämna bara en signal till er om berättelse så får ni läsa om det mer själva. Suleiman a.s. Vem ärvde han Daoud? Vem kunde han tala med? Jinn och djur. Han hörde en myra säga någonting som var räddning till hela sitt folk. Myran med Suleiman. Suleiman och en härfågel, Hudhud, med honom. Det var orsak till att hela Balkis blev muslim. Koranen är fylld med berättelser. Om vi verkligen kan gå in och läsa Koranen och förstå Koranen på rätt sätt. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp oss för att vi ska förstå Koranen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att belysa vårt hjärta med Koranen och låta oss den vara vägledningen för oss i denna dunja och i vår grav och i den nästkommande. Amin, amin, amin. Och salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن